göra. Så jag skulle bara vilja ta upp alla som känner att de kan den här Sweet Dreams-grejen. Och så ska jag sjunga det som egentligen sjöng och artikulera bättre så ni hör vad det är vi har sjungit egentligen. Vi vill bara berätta vad hela grejen är. Vi ska bara köra på grejer så kör jag texten. För det är just det att när andra har kommit in så har det blivit grötigt och alla tror att vi har sjungit något helt annat än vi har gjort. David Karlsson har jättekul. Han skrattar så mycket som man står på huk. Fast han är teatral och jättedjup. Har ingen annan så roligt som honom. Det sägs att han har roligt i rymden. Han har roligt i sitt postdistrikt. När han är här är det roligt i Slussen. Hans kropp har svårt att bära hans punchlines. Det var nödvändigt att köra de här solopartierna varje gång. David Karlsson är jättekul. Han är så kul som man sitter på nu. Han är teatral och jättedjup. Har ingen annan så roligt som honom. Han är som kinesiska muren. Han är kul och täcker in en nation. Svarta män garvar i duschen. Han har en egen webcomic. Nej. Saved by the Segway. David Karlsson. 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 David Karlsson är jättekul. Han är så kul som han sitter på huvud. Fast han är teatral och jättedjup. Har ingen annan roligt som honom. Kul! Bra, tack!